bok som alla läser. Ge pengar till ett institut. Gör en sång som barnen sjunger när terminen tagit slut. Sy upp en kollektion med kläder. Ge ditt namn åt ett gevär. Var extra i parfymen. Den som vackra kvinnor bär. Som blir bevingad. Sätt en flagga på en topp. Spring på under 3 minuter. Ett 1500 meters lopp. Korsa apor med kaniner. Och få ett pris ur kungens hand. Sätt till att skaffa några ungar. Eller sett en värdig brand. Vi kommer aldrig att dö. Vi kommer.